Mitt namn är Emilien Hörning. Jag är 15 år. Min största dröm är fördöma en OS-final i ishockey. Femton, röd. Du har klubban fäckt upp. Dra ner den istället. Det började väl med att jag ville ha mer istid. Komplettera min karriär inom ishockey som spelare. Och sen insåg jag väl ganska fort att det blev roligare och roligare. Och nu har dömningen blivit prio 1 istället för spelandet. Det stod ju på tavlan. Han hade 56 sekunder kvar av sin utvisning. Och det har gått 34, så det skulle ändå bli mål. Vi domare är ju också mänskliga, så ibland händer det att vi också gör fel. Då tycker jag ganska viktigt att kunna ha en bra kommunikation med alla spelare och ledare så att de förstår vad som händer. Jag tänkte bara klubborna. I första perioden då låg de på gränsen hela tiden och nu känns det som att det blir värre och värre. Alltså det är åt båda håll. Jag går klubben med ja, du, precis. Eller? Försök att säga till killarna att använda det som ett vapen. Yes. Om jag bara får tänka fritt så tror jag nog att vi tar ett beslut var tredje sekund. Det låter nog ganska rimligt. Om jag skulle få döma en OS-final med fullsatt läktare, världens bästa spelare på isen, alla fansen hejar på lagen. Det hade varit min största dröm. Jag är med på att vi kan åka av på en gång här, gubbar. Stopp, klubbar in i fint. Stay outside, outside. Stick down, stick down. Och tillbaka, sexan. Tillbaka, tillbaka. Kom igen, tillbaka, 15 ut. You can choose. Do you want too many seats or should we forget about it? Let's forget. I'm gonna forget. Yeah. Okay. All right. Det är lugnt, ringar. Har du något? Nej, ingenting. Jag har varit väldigt noga nu de sista åren med att när någon kommer fram så brukar jag alltid säga att min bedömning där och då är att det skulle vara så här och jag gjorde så här. Sen kan jag i många fall då efter att ha sett en reprisbild på Jumbotronen eller jag har fått ut av mina kollegor som säger någonting så är jag inte alls rädd för att ta en spelare liksom i förbifarten där och ropa till du. Den situationen där, du har helt rätt. Jag skulle ha haft en utvisning på den. Ja, det blir utvisning utav det där. Lugnt, ta det lugnt. Kolla på repris och allt. Ta det lugnt. Vi tar en boarding för att vi inte är säkra på om den är i ryggen eller inte. Och så kan de i så fall gardera upp den om de vill sen. Exakt. Så tar vi femma och den är skadad, då får vi automatiskt hämta. Då pekar jag ut honom nu på en gång. Tusen. Ja. Då har vi en femma boarding. Fem plus game boarding. Kommer ni sätta det? När fansen skriker så mycket. Kan det bli en extra tankeställare att var det verkligen ingenting eller kunde det vara? Nej, jag tror att när man har varit med så pass länge som vi har varit allihopa här så blir det nästan en motsatt effekt att man, liksom, man blir uppäggad, att man blir lite mer på tårna. Vi är nog rätt så bekväma i våra beslut och fansen har en uppgift och det är att försöka påverka oss. Och en dålig domare som vi brukar säga, han påverkas, så vi får inte påverkas. Är det här någonting du känner att det här skulle du vilja liksom komma upp i och få döma på den nivån i framtiden? Ja, självklart. Jag vill bli som är. Om det skulle vara så att jag tröttnar på att döma ishockey om ett par år så har jag fortfarande lärt mig hur man hanterar konflikter. Jag har lärt mig att ta snabba beslut. Plus att jag har lärt mig att vara balanserad. Och med de egenskaperna tror jag att jag kommer kunna få ett bra jobb i framtiden.